Jag har valt att sjunga i den här kören. Dels för att min mamma sjunger här, så det var den naturliga ingången. Men också för att det är ett sån underbar grupp att befinna sig med och få musicera med. När jag tänker på kören så tänker jag på sångarglädje, frihet och systerskap. Men vad kören bidrar positivt på mitt liv genom att jag får en otrolig energi av att få vara här och sjunga och få så mycket glädje. Och det sprider sig på alla delar av ens vardag.